bilder lägger vi till sektioner, till sidor, till frågor på ett enda sätt. Nu ska jag lägga till en banner till den här sektionen. Så jag trycker på kugghjulet. Redigera, infoga bild. Vill jag ha en annan banner nedanför så kan jag lägga till en etikett och till etiketten lägger jag följande bilder.